Så vad vore Keys by Robert Svensson om jag inte pratade om mina keyboards? Jag har genom åren haft en uppsjö olika keyboards. Ni vet, man blir sugen på något nytt, man köper, man säljer. Det känns som en del i processen med att hitta det man verkligen gillar. I dagsläget så har jag 4 keyboards. 3 av dem är röda, en är svart, på 3 står det Nord, på en står det Roland. Så det är det jag tänkte visa här idag. Och vi börjar med mitt Nord Piano 2. Så mitt Nord Piano är en keyboard jag spelar typ 90% av tiden med. Jag har provat en uppsjö av stagepianon genom åren, men känner verkligen att jag hittar hem med Nord. Jättefina pianon, flyglar, upright pianon, och jag gillar verkligen deras elpianon som Rhodes, Wurlitzer och Clavinet. Så förutom pianosektionen så finns det en till sektion som kallas för sample synth. Där kan man lägga in samplingar, både akustiskt samplade instrument men även syntljud. Man kan använda de här sektionerna var för sig, men man kan också slå ihop dem så man kan lagra ljuden. Så man kan till exempel ha ett piano och en pad under. Och jag kan också splitta de här ljuden så jag kan få en sektion med ett sololjud och så kan jag ha ett pianoljud under det. Så det här är verkligen funktioner som jag inte skulle klara mig utan på ett stagepiano. Förutom att det låter och känns bra så finns det en enkelhet med Nord. Alla knappar och reglage är snyggt utlagt över keyboarden. Så om man vill sätta igång en effekt till exempel är det bara att trycka på en knapp och vrida så får man det man vill ha. Man behöver inte leta i krångliga menyer för att göra enkla saker. Samma sak är det att koppla den till datorn. Jättesmidigt att ändra, lägga till och ta bort ljud från keyboarden. För att säga något lite negativt så hade jag gärna önskat att känslan i tangenterna hade varit något bättre. Jag tycker att det är lättspelat, men kanske lite för lättspelat. Om jag har spelat mycket på mitt Nord Piano och flyttar till en flygel eller ett upright piano så kan det kännas jättetungspelat just för att Nord Pianot är så lättspelat. Så där hade man önskat att det var lite tyngre känsla i Nord Pianot. Men utöver det så är mitt Nord Piano 2 precis det jag behöver i ett stagepiano. Så min Nord Electro använder jag till 2 saker. Givetvis att spela orgel på. Grymt bra Hammond-sound, ett jätteskönt klaviatur som försöker efterlikna en Hammond-orgel och fysiska drawbars. Det gör en glad. Det andra jag använder min Electro till är helt enkelt att den är mindre. Att ta med sig den på gig och så vidare där jag inte får plats eller orkar rodda ett fullt stort piano. Till exempel var jag ju på en turné här i höstas och där fanns det varken plats på scen eller i minibussen för att ta med sig ett fullstort piano. Så i de fallen är det kanon att kunna ta med sig elektron. Och just att de har samma ljud, jag kan få samma pianoljud och så vidare som i pianot gör att man känner sig verkligen hemma med de ljuden. Så min Nord Wave är keyboarden jag använder för att spela och programmera syntljud. Den är superlätt att använda, om dock lite begränsande. För att göra de här enklare ljuden så är den kanon. Men när det blir lite mer komplexa grejer, då väger den lite lätt. Och sen väger den väldigt lätt. Den är bara 6 kilo tung. En stor fördel med Nord Wave jämfört med Nords andra syntar, som till exempel Nord Lead, är att Nord Wave har det här sample synt som finns i både pianot och Nord Electron. Vilket innebär att jag kan då ladda in samplingar, till exempel ett brassljud eller en samplat stråkljud. Och det är väldigt användbart på gig då jag bara vill ta med mig en synt, så kan jag få ihop mina syntar men även kunna lägga in något brass eller stråkljud. Det går ju inte att göra på en Nord Lead. Det som dock är synd med Waven, det är att den bara har 2 slottar. Alltså den har 2 syntar som jag kan lägga på varann. Och jag kan inte splitta dem. Vilket innebär att jag kan bara ha ett ljud åt gången på synten. Vilket gör att det blir lite trixigt och inte så enkelt när det blir komplexa grejer. Men utöver det så är det en suverän sån här bröd- och smörsynt. Så när mina Nord-keyboards inte räcker till, då behöver man en workstation. Och det är det som en Roland FA-06 är. Den är superlätt, var ganska billig, till viss del välljudande och ganska lätt att använda för att vara en workstation. Men jämför man med nordsyntarna så är den ju superkrånglig. Nu låter jag lite negativ här, men det är så att jag behöver en workstation. Ibland behöver man göra de här jättekomplexa, jättefeta ljuden. Och det kan jag inte göra med mina nordsyntar. Inte på det sättet jag kan göra det med min Roland. Så på mina nord-keyboards så kan jag spela ett eller på vissa då 2 ljud åt gången. Medan med min Roland, där kan jag lägga 16 ljud på varann eller splittat upp i olika sektioner. Och det behöver man ibland. Ibland är det ganska komplexa ljud och patchar som man måste göra. Och då är det suveränt att ha en workstation. Och min Roland FA-06 gör det jobbet riktigt bra. Den kan inte mäta sig med ljudkvaliteten på pianon och elpianon. Jag tycker de samplade akustiska instrumenten, typ som brass och stråk, låter helt okej. Syntljuden är förvånansvärt bra och ändå relativt enkel att programmera för att vara en workstation. Men det är inte synten jag använder varje dag, det är den där synten som jag använder när jag behöver. I första hand så använder jag mina Nord-keyboards. Ja, så det var mina 4 keyboards. Som ni förstår så gillar jag Nord. Som jag sa tidigare så finns det en enkelhet och något väldigt intuitivt med Nord. Hur det är upplagt och att det finns så många knappar och reglage fysiskt gör att det blir väldigt enkelt att använda. Och det känns som att man spelar mer på Nord än jag har gjort med andra märken. Nu kan det bero lite vad jag gör på det också. Sitter jag och spelar piano så spelar jag ju mer piano än om jag tar fram min Roland, så sitter jag ju ofta och programmerar en massa syntljud. Men just att det upplägget gör att det blir väldigt enkelt att göra grejer på keyboarden. Sen kan man fråga sig varför jag inte har en Nord Stage. Jag har ju mina 3 Nord-syntar och om man slår ihop dem så blir det ju egentligen en Nord Stage. Och tro mig, jag skulle vilja ha en Nord Stage. Det är många gig som jag gärna skulle ta en Nord Stage istället för att packa med mig de här 3 syntarna. Men den enkla förklaringen är att jag började att köpa en Nord Lead 2 för länge sedan. Och sen köpte jag en Nord Electro 2 och sen uppgradera dem till Nord Wave och till Nord Electro 4D. Och när jag sen var sugen på att köpa ett nytt stage-piano, då kände jag att jag gillade de Nord-syntarna som jag hade. Så då valde jag att köpa ett Nord-piano istället för att byta till ett Nord Stage. Jag måste säga att överlag är jag väldigt nöjd med den uppsättningen. Jag skulle inte vilja byta bort det jag har mot en Nord Stage. Det är klart, ibland skulle jag vilja ha den, men jag skulle inte vilja ta bort det jag har. Jag är väldigt nöjd med mina keyboards överlag. Så då kan man fråga sig, finns det något som jag skulle vilja lägga till eller uppgradera eller få bättre? Och som jag sa, jag är väldigt nöjd med det jag har, så jag har inga jättestora behov av att förnya mig. Det som jag var inne på med Nord-pianot, så skulle jag vilja hitta i framtiden en bättre pianokänsla, ett bättre klaviatur. Och nu är det ju så att Nord har ju faktiskt jobbat vidare på sitt klaviatur, och nu ganska nyligen har de släppt det de kallar för Nord Grand, där de har ett annat klaviatur i, så det låter ju väldigt intressant. Frågan är hur stor skillnad det är mot för det jag har. Troligtvis kommer jag inte att uppgradera till det direkt, men i framtiden kommer jag säkert då och bli sugen på något nytt. Men som jag har sagt flera gånger nu, att jag känner mig väldigt nöjd med det jag har, så att det kommer nog dröja tills jag gör någon förändring i min uppsättning. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att se på mina keyboards. Om ni inte har prenumererat på min YouTube-kanal, så får ni jättegärna göra det. Ni får jättegärna ge mig en like och lämna gärna en kommentar om ni har någon fråga eller fundering. Och tills vi ses nästa gång, så ha det fint!